är det då troligt att mer än 70% av eleverna varken tränar fotboll eller gym. Och jag skulle vilja säga att det är troligtvis mycket troligt att det är så att mer än 70% av eleverna varken tränar fotboll eller gym. Om vi tänker så här. Vi har ett antal elever som spelar fotboll. Och så sen har vi ett antal elever som går på gym. Och andelen då, eller sannolikheten för att en slumpvis vald elev spelar fotboll är 0,1, alltså 10%. Så det betyder att 10% av eleverna då på den här skolan tränar fotboll. Och sannolikheten för att en slumpvis vald person tränar på gym är 0,2. Så om jag tar 0,2 gånger 550 så får jag ju då antalet elever som tränar på gym. Och för att den här sannolikheten då ska bli exakt 70% att en elev då inte tränar fotboll eller går på gym, förutsätter ju då att det inte finns någon elev som både tränar fotboll och som går på gym. Om det finns någon elev som både tränar fotboll och går på gym, så finns ju eleven både i den sannolikheten och i den sannolikheten. Och det gör då att totalt sett så är det färre elever än summan av de här två då som antingen går på gym eller tränar fotboll. Och det här blev lite krångligt kanske, men vad betyder det här då? Jo, det betyder att om ingen av eleverna tränar både fotboll, vi skriver så här, om ingen elev tränar fotboll och går på gym, är det exakt då, eller vi skriver exakt, det är ett sånt väldigt exakt ord, utan så är det 70% av elever som varken tränar gym eller spelar fotboll. Men som sagt, om det finns någon elev som gör både och, alltså både går på gym och spelar fotboll, kommer andelen som inte gör det att öka, och sannolikheten blir större än 70% för det som varken tränar. På gym. Eller spela fotboll. Sådär. Och om vi tar ytterligare och kör det här en sväng. Så kan vi tänka oss där. Okej, vi har då antal gym. Det var ju då 550 gånger 0,2. Så 0,2 gånger 550 är lika med 110 stycken.
antal som tränar fotboll. Det var ju 0,1 gånger 550. Det vill säga 55 stycken. Så om vi tänker då att alla de som lirar fotboll, om vi tar extremfallet, alla de som lirar fotboll sitter också och tränar på gymmet för att bli stora och starka för att kunna spela bra fotboll. Då finns ju de här 55 stycken som spelar fotboll också i det här antalet som tränar gym. Så då blir antal fotboll eller och gym tillsammans, då blir de 110 stycken. Och om vi tar åt andra hållet att antingen så spelar man fotboll eller så tränar man gym, så blir antalet totalt 110 plus 55. Det vill säga 110 plus 55, det är 165 stycken. Så vi vet inte hur många de här eleverna är totalt sett. Det kan vara så många som 165 stycken som antingen gymmar eller spelar fotboll. Eller så är det så få som 110 stycken som gymmar och spelar fotboll då, beroende. Och om vi då tittar på hur många som blir kvar då. Så om vi tittar på sannolikheten för inte träna, om vi kallar det då som de som varken spelar fotboll eller gym, så kan vi alltså få ett tal, och nu måste jag använda min räknare här. Den största andelen då som inte tränar fås om det här antalet som då tränar antingen fotboll eller gym är så lågt som möjligt. Så då har jag 550, det är alla, och så drar jag bort dem som tränar, 110, och så delar jag med alla som är 550. Så då får jag 550 minus 110, det är 440, delat med 550, och då får jag det till 0,8, det vill säga 80%. Och så sen tar vi inte träna igen. Och då tänker vi oss att okej, okay, då tar vi bort alla de som gymmar och alla de som spelar fotboll. Och det finns ingen som gör både och. Då ska jag dra bort så där många. Då får jag 550 minus 165 delat med 550. 550 minus 165. Så där, då är det 385, och delar det med 550. Och då blir det exakt 0,7, det vill säga 70%. Så andelen som inte tränar kommer att variera någonstans mellan 70% och 80%. Och sannolikheten för att det inte finns någon som både spelar fotboll och gym är ju väldigt, väldigt liten. Så det är mycket troligt att det är mer än 70% av eleverna som varken tränar fotboll eller går på gym. Så svar här då. Det är mycket troligt att mer än 70% av eleverna varken tränar fotboll eller på gym. Sådär. Men det är inte omöjligt. Jag vill poängtera det. Det är sannolikt och mycket troligt att det är mer än 70%. Men det är inte omöjligt att det är exakt 70%. Och då faller det där påståendet då.